Naughty Boy och Sam Smith med La La La. Mer Petra Nyheter 8:30. Martina, Kodjo och Hanna. Morgonens gäst är kulturjournalist på Sydsvenskan och han har skrivit en reportagebok om Google, och Google är också ämnet för dagen. Välkommen hit, Andreas Ekström! Om jag inte var vaken innan så gör det nu. Ja, tack så mycket. Bra. Det är lite därför vi liksom, det är inte bara för att vara trevliga. Det är för att folk ska vakna till. Ja, välkommen bra. Till oss, tack Andreas. Tack så hjärtligt. Tack hur så mår du? Jag mår bra, tack. Du, ska vi börja med hur det började? Med Google menade jag. Hur uppstod detta? Jo, det var en sorts parbildning kan man säga. 1996 så fanns det två snubbar som hette Larry Page och Sergey Brin som pluggade på Stanford universitetet och blev lite sådär, det var lite sån omedelbar bromance dem emellan. Två smarta hjärnor av olika typer som började gilla varandra och började jobba ihop och bestämde sig för att ladda ner en kopia av internet. Det kunde ju vara kul. Och se hur internet ladda är uppbyggt. Ner en fråga. Kopia av internet. Hur lite internet fanns det då för att man bara skulle kunna ladda ner? Jag vet inte, men man tyckte redan då att det lät helt rubbat att försöka göra det. Men det gjorde de ju, och det är det de gör fortfarande. Det är därför det går så fort när vi googlar idag. Vi söker inte på internet, utan vi söker på Googles kopia av internet som de hela tiden tar. Det är därför vi söker bara i deras servrar. Vi söker ju inte ut på mongolska landsbygden på något modem, utan det gör de åt oss, och sen söker vi i kopian. Det är den första idén egentligen. Så började 96, och sen blev de ett företag 98. De firade 15-årsdag bara häromdagen. Fyllde moppe. Är det sant att någon av deras barn var den som kom på namnet? Nej, det är inte sant. Därför är det, att de bara var, ja, det är bara en myt, för de var ju bara i 20-årsåldern. De har blivit pappor på senare år. Nej, Google är ett missförstånd, namnet. Det finns ett matematiskt term som heter Google, som är en etta med 100 nollor. Och då, alltså G-O-G-O-L. Mer pengar och var, än Bill Gates har. Precis, ja, och då var det liksom någon som inte visste bättre och så stavade fel på det på en whiteboard, och så var det någon som tyckte att nej, men det där ser coolt ut, vi tar det. Så världens mest kända varumärke är Coca-Cola i en felstavning. Men du, aha, när de tog den här kopian då, var det liksom en kul grej eller förstod de att det här kan vi bli? Nej, men de hade en idé, de hade en skitsmart idé som är värd att förklara. De hade idén att om vi mäter hur alla länkar till varandra på nätet, om vi mäter den strukturen, då kommer vi få en helt sjukt bra relevanskriterieberäkning på olika sidor. Därför att det har ju suttit en människa varje gång och sagt att på sverigesradio.se finns något relevant som jag har länkat till. Mm. Så mäter du det så kan du liksom göra matematik och teknik och automatik av summan och det mänskliga omdömet, och då får du en fantastisk relevansberäkning. Och det systemet är egentligen kärnan fortfarande för Googles rankingsystem och anledningen till varför vi tycker att det funkar så det bra. Det hade de förstått redan innan. Liksom. Det knäckte de väldigt tidigt. Ja. Så vadå, det du menar är, bara så att jag är helt med på tåget här, är att säga att jag googlar Hanna Hellqvist, och då har antagligen någon annan varit in och sökt på Hanna Hellqvist, och då får jag först upp det som alla andra har varit in och klickat på först. Mm, det kan man mycket förenklat säga. Det är väldigt många kriterier som styr, men popularitet är jätteviktigt, hur många länkar in är jätteviktigt, hur nyligen uppdaterat är jätteviktigt. Plus, du sitter i Sverige och söker från en svensk dator, och du vill säkert ha ett svenskspråkigt resultat och inte kanske läsa om den polska Hanna Hellqvist. Do you wish to translate? No, Google! Nej, precis. Men vadå? Nu googlar jag mig själv här. Då är det Wikipedia-sidan som kommer först. Ja, och det gör det ju ofta om det finns en sån sida, för Wikipedia är en så pass stor sajt så att rankas den väldigt högt. Så att om man är en person som det finns en Wikipedia-artikel om, så är det svårt att slå den som etta. Okej, men är det för att folk har länkat till den mest? Ja, det är det. Men inte nödvändigtvis till din just Wikipedia-artikel, utan bara till sajten wikipedia.org i största allmänhet då. Så den har så högt förtroende så att den hamnar högt av dig själv. Men du, hur utvecklades det här företaget sen då? För det har ju hänt jädra mycket under åren. Ja, det har hänt galet mycket. Och det gick väldigt... Jag tror inte att det fanns lika mycket strategi företagsbygget som det fanns i tekniken. Men de började ju hålla på med det här, och så insåg de väl att det här funkar ju otroligt bra, det här börjar bli intressantare. Så de hoppade folk av sina, hittade det också. Visst, började direkt använda det mycket som helst. Det kom ju mycket från universitetsvärlden då, de började på Stanford. Och sen så märkte de väl att vi kommer nog inte att göra klart våra doktorsavhandlingar, utan vi tar nog över världen här istället. Så då träffade de, mycket bra val. Och fast Sergey Brin är en av grundaren, hans mamma är professor i fysik vid NASA, och hon lär ju fortfarande vara förbannad på grabben för att han inte gjorde klart sin avhandling, för så här hedersdoktorat är för mesar, va? Så han har inte kunnat köpa sig loss från det? Nej, han har nog inte riktigt det är så säger myten i alla fall. Men sen så rullade det på, de träffade sin första investerare 98-99 någon gång, som lade in 100 000 dollar, och hans aktiepost är värd 2,5 miljarder idag, så det var ju bra investerat. Och sen så börsintroducerades de 2004, och den tillväxttakten där mellan att de träffade investeraren
och gick in på börsen 04, så här 5,5 år, med 400,000%. Och det sägs att det är det snabbast växande företaget i världshistorien, alla kategorier. Jag kan inte mycket om ekonomi, men det är ganska mycket, va? Jag har ingen aning. Det känns bara, hade någon sagt 400% så har man sagt att bra jobbat, liksom, fyrfaldiga värde. Grymt liksom. Nej, 400,000%, det är liksom kalanka siffror. Men de här två grunderna, vad heter de? Larry Page är den ena killen, han kommer från Michigan och han är vd idag. Och så Sergey Brin som är rysk jude, flydde från Sovjet som sexåring med sina föräldrar. Och han är någon sorts produktutvecklingschef. Och sen så finns en styrelseordförande som heter Erik Schmidt. Så de tre tillsammans, de i praktiken kontrollerar Google och är utan jämförelse, inklusive Barack Obama, världens mäktigaste person. Varför säger du så? Därför att 89% av alla sökningar som görs på nätet görs hos Google. Mm. Och ni är så fruktansvärt lata. Vi alla är så fruktansvärt lata när vi googlar. Så 95% av fallen så nöjer vi oss med de 10 första sökresultaten. Mm. Och det är klart att ser man att om 89% av alla ställer alla sina frågor dit och 95% av oss nöjer oss med de 10 första svaren, då ser vi att men det är ju det här gänget som svarar på alla våra frågor. Det är ju det här gänget som formar vår världsbild fullständigt. Och det går inte att uttrycka makt tydligare än så, tycker jag. Särskilt inte om man då lägger till att det handlar om sådana vansinniga pengar som de tjänar också. Men ponera att det skulle försvinna imorgon. Alltså, det är inte som att vi ska sluta använda internet. Absolut inte. Nej, det vore ju jätteintressant om Google kunde försvinna bara en vecka, så att det är bara ett dygn, så folk fick se hur uppleva mer konkret hur beroende de är och upptäcka de alternativ som finns. För det måste man säga. Det finns alternativ. Altavista, i princip Yahoo. Inte Altavista så mycket längre. Är de borta? Ja, men är borta nu i princip. Men Yahoo finns och Bing finns och det finns 100 andra sökmotorer. Man får googla för att hitta dem. Det är det som är problemet. Gud alltså. Snacka om att ha lyckats. Vi ska fortsätta prata om Google här strax i morgonpasset i P3. Daniel Adams-Ray med gubben i lådan i morgonpasset i P3, där vi idag pratar om Google, och det är Andreas Ekström som är här och förklarar för oss, och vi har liksom gått igenom hur det startade och att det ganska direkt känns det som tog fart och lite grann konkurrerade ut, som du var inne på Hanna, alla andra liknande. Ja. Sökmotorer, hur kunde det bli plötsligt den enda? Men tog över fort än man fått. Nu har ett eget verb. Ja, man säger inte bara Altavista någonting. Nej. Man önskar att man var lingvist, så man bara kunde liksom kolla hur det har slagit igenom hela världen ordentligt. Ja. För det finns ju ordlistor överallt. Alltså, det heter Guguru på japanska och Google på tyska och sådär. Mm. Och det är ju på väg att bli synonymt med att söka på nätet. Ja. Liksom. Men det finns två skäl egentligen till varför de gjorde det rycket. Och det ena är ju jättekrast och enkelt. Det är ju bara att folk upplevde väldigt snart att det funkade bättre. Man hade bättre sökteknik helt enkelt med det här relevansberäkningssystemet som jag beskrev. Är det det som också är unikt då för Google? För alla andra jobbar så nu också, men idén att jobba så är unik. Det som heter PageRank, och döpt efter grundaren. Det var det första som på något sätt gjorde att det här det funkade plötsligt bättre helt enkelt. Det är det ena. Det andra ska jag säga är att de stora konkurrenterna, framförallt egentligen Altavista på 90-talet, de blev desperata för att de tjänade inga pengar. Man har inte kommit på något bra sätt att tjäna pengar, så de började sälja ut sina sökresultat. Alltså inte bara sånt i annonsrutor, utan du sökte på bil och så fick du bara BMW-träffar. Och så. Och det började folk märka, det var 99 liksom. Man bara, vad är frågan om det här? Det är liksom, det är plötsligt en krämare och inte en bibliotekarie, och jag kom hit för att träffa en bibliotekarie. Liksom. Men Google höll sig kvar i det där väldigt länge. De fortsatte vara, eller låtsas vara i alla fall, bibliotekarien, och så säljer man liksom annonser tydligt märkt vid sidan av. Och det systemet har ju visat sig väldigt lyckosamt, eller uppbära en synbarligt hög trovärdighet, och att man säger att nej, du kan inte köpa dig fram i de så att säga vanliga sökresultaten, för det ska vara då i någon sorts drömvärld någorlunda relevansberäknat. Men kan man inte det då? Nej, det tror jag inte man kan. Det är ingenting som du officiellt kan göra. Och jag kan tänka men är Google liksom helt fritt nu, förutom de här annonserna på sidan av, fritt från ekonomiska intressen vad det gäller... Vad det gäller sökresultat, så tror jag att man nästan kan våga säga det. Man kan naturligtvis inte... Alltså det är inget supertransparent företag på det sättet, så att jag kan säga att jag vet det i varje del. Men man kan säga så här... Google är i förtroendebranschen, och om det läckte att någon hade liksom köpt sig fram för att i de vanliga sökresultaten, så skulle det vara en absolut katastrof. Det finns inga pengar som är värda den risken för Google, med tanke på att de redan drar in 2664 svenska kronor efter skatt varje sekund. Va? Gör de det? Ja, så det är bra med cash ändå, va? Du behöver inte sälja den typen av grejer. 2664 kronor per sekund i sekunden efter skatt. Så de kan tappa en 500-ring och det är inte ens värt att plocka upp den? Nej, det kan man lugnt säga. De kan tappa två. Vilka enorma pengar. Det är vansinnigt. Det som gör mig bittrast, det är att de har
De har 31 000 anställda i Google. Och sen har ytterligare 20 000 om man räknar Motorola Mobility. Och personalen får ju gratis frukost, lunch och middag då, alla dagar i veckan. De har ju sånt system, väldigt fina restauranger och sådär. Och den verksamheten omsätter ungefär 400 miljoner svenska kronor. Och det är baske med halva Sydsvenskans årsomsättning. Och kan säga, vår kantin, inget ont om den, men den omsätter inte 400 miljoner. Och ni får ingen gratis mat, va? Nej, och jag inte heller. Men är inte också Google alltså typ ett rankad på ställen som folk vill jobba på? Jo, alltid. Alltid. Men vad är det för något, alltså jag har hört och liksom så här sett, eller jag har hört om dokumentärer om typ deras huvudkontor som ska vara typ basically ett lekland. Ja, det är lite överdrivet, det är ett fint ställe och det är fascinerande att vandra runt där, men det är ganska mycket så att vi har en mekanisk massagestol men jag såg aldrig någon sitta i den. Har du varit där och tittat? Ja, jag har varit där och jobbat och i perioder för att skriva min bok och liksom här har vi pingisbord, ja, men jag såg inte någon spela, alltså det är lite av ett imagebygge. Jag kan känna att det ändå är ett kontorslandskap där folk jobbar väldigt hårt och det finns den här typen av grejer, men jag fick ingen känsla av att kulturen är sån att man håller på att goofa runt, utan det är ganska drivna ingenjörer som jobbar. Vad gör man på jobbet då på Google? Man knackar kod, om man är högst rankad socialt hierarkiskt så knackar man kod. Det finns inget finare än kodknackare. Sen finns det ju människor som håller på med allting, från liksom kapitalförvaltning till sälj, till marknadsföring, till grafisk design. Det finns ju mycket kompetens. Men kungarna är alltså kodmänniskor? Alltid. Fan, alltid. Nördarna vinner till slut. Ja, in your face, bullies! Absolut, så är det. Ja, nu sitter jag här och tänker för mig själv, knacka kod. Ja, jag vill också tänka jag får göra på den nivån. De här som står högst, vad är det som, de gör, de, menar du? De programmerar Googles tjänster. Okay. Och hittar på grejer som Google ska göra rent tekniskt och löser olika tekniska problem. Och det finns ju väldigt många och intressanta och stora sådana som Google gett sig på att försöka lösa. Och väldigt mycket de har misslyckats med också. En sak är ju till exempel då när de lanserade nu för i april är det 10 år sedan som de startade sin mailtjänst, Gmail. Mm. Och då så gjorde man det, då var ju det så här, det låter helt sjukt när man säger det nu, att på den tiden så var det ju väldigt begränsat hur mycket utrymme du fick på mejltjänster. Ja, just det. Så har liksom så här 25 meg, och det kom 2 bilder, jag måste delita något. Ja. Sådär va. Men då sa Google att nej, men ni får obegränsat med space. Och alla bara, de lanserade detta på 1 april och alla bara, nej men ni skojar, det är ett skämt. Och liksom, så här, nej, ni får obegränsat med space. Ni kan försöka fylla här mejlkontot men det kommer inte gå, ni får obegränsat. Så. Och så var det då en kille som hittade på det här med att man skulle kunna ha annonser inne i mejlen också till höger. Att om jag har skrivit liksom, välkomna på grillkväll, en annons för tändvätska liksom. Så, va? Och den killen som kom på det, så här, han, Paul Buchheit, han är liksom... Han är väl väldigt nära en gud. Nu jobbar han inte kvar på Google, men det där liksom att han knäckte en kommersiell bärande lösning med den här mailtjänsten med obegränsat som fick en, alltså det där blev så himla bra allting, va. Och det, om du lyckas göra en sån grej, om du lyckas liksom bygga någonting som samtidigt blir bärkraftigt, som samtidigt kan ha kommersiellt värde, som är snyggt programmerat, så här, ja men då det är det finaste du kan vara. Det är som på ett sjukhus liksom, läkaren som opererar är ändå den coolaste. Mm. Eller som på en tidningsredaktion väldigt ofta. Jag tror att den som skriver och plåtar, det är alltid liksom accepterat att gå tillbaka att det grundhantverket är ändå alltid det finaste. Mm. Så det är så i många discipliner. Mm. Men alltså, jag tänker på en grej. Ben Parker sa en gång, med stor makt kommer stort ansvar. Vad har Google för ansvar? Den är bra. Ja, men det är faktiskt... Nördarna vinner till slut, så skrattar ni. Mm. Jag kommer starta nästa gång. Nej, vi kommer bäst i visarna. Det är så himla svårt att svara på det. Alltså, grejen är att de har ju... Ja, men för jag menar, all information som de sitter på, alltså de vet väl egentligen fruktansvärt mycket, mycket om var och en person. Hur mycket oss? Vet de och hur mycket är det som de håller hemligt och hur mycket är det som de lämnar ut? Jo, men det finns ett oändligt ansvar. De har precis försökt processa i USA om att få göra offentligt varje gång de får en fråga om att nu vill vi komma åt den och den personens konto, eller nu vill vi göra den här signalspaningen i det system. Då vill de offentliggöra att nu har vi fått en sån fråga och vi sagt ja eller nej. För idag är lagen så att de inte ens får berätta att det har kommit en sån fråga från någon myndighet. Sådär. Jag tycker de gör ganska bra grejer givet vad de liksom sitter i för situation. De kan ju inte hålla på att bryta mot lagen heller, det måste man förstå. Men om man sysslar med liksom internationell spioneri så kanske man inte ska lägga allt på Gmail. Det kan väl vara ett försiktigt råd i alla fall. Men visst, jag tycker att deras ansvar är jättestort. Jag tycker att de är ganska bra på att ta det. Mm. För vi har pratat en del om big data också tidigare i programmet. Om att så här, alltså, de får in så jävla mycket information att de kan till och med förutspå
saker. Eller veta att om här finns det en influensaepidemi. Absolut. Typ hela förra veckan absolut. På morgonpasset. Ja, men absolut. Så det funkar ju hur effektivt som helst. Därför det är för mycket data för att det inte ska vara rätt. Va? Mm. Alltså de hanterar 38 700 sökningar i sekunden senast jag kollade. Och om det kommer frågor på alla språk hela tiden med den hastigheten, då måste man komma ihåg att what we in Sweden kallar för SIFO, de ringer ju 1500 pers veckan före valet och prickar typ valresultatet på det. Mm. Och om man då ser att du har 38 700 frågor om allting hela tiden, varje sekund, då ser du snart att det här är ju inte lite kuriosa eller statistik. Det är en realtidsmätning av vad mänskligheten vill. Det blir inte fel. Utan när Google säger att den och den kommer vinna valet, eller att influensan sprider sig dit just nu, eller alla ungar i den och den staden har huvudlöst därför att det googlas extremt mycket på lusmedel just nu. Ja, men det är rätt. Det är för mycket data för att det ska vara fel. Och det, omsätt i termer av makt och pengar, blir någonting alldeles otroligt stort. Det är sjukt vad mycket Google vet. Ja, problemet då är ju det att om vi gjorde en liten handuppräckning i befolkningen, så skulle vi ju inte se 10 sökmotorer och 10% händer på alla, utan vi skulle se det här 89%, eller i Sverige faktiskt 95-96%. Så det är ju inte, man pratar om det här som ett internetfenomen. Så, nej, men det är ganska Google-specifikt det här. Det är verkligen Google som vet allra mest och som är skickligast på att göra saker av det. Mm. Så det är... Men sen är det också väldigt många människor som reagerar också så här, att de säger så här, åh, vad vet de om mig personligen? Så här, de skiter väl i dig? Det är gör inte, de det? Ja, så länge man inte är spion? Men så länge du inte planerar att felparkera flygplan i hus och sånt. Så liksom, då tror jag liksom inte att det är så... Men om man är ute och googlar på hur man bäst gör en bomb då? Ja, då kan ju hända saker. Ja, men det kan ju hända. Det var ju något tillfälle här nu när någon familj hade... någon hade googlat på att köpa en tryckkokare och någon på någonting annat så här. Men då hade de ju Secret Service som sparkade in dörren där efter ett tag. Det var bara förlåt, liksom. Vi hade fångat er i signalspaningen för det var lite konstiga googlingar. Det var bara någon som skulle köpa husgeråd. Åh gud, så att, ja visst, det förekommer naturligtvis. Ja. Så det kommer kunna gå fel många gånger. Men ja, alltså, så här, på individnivå är det egentligen inte det maktmässigt intressanta, utan det maktmässigt intressanta är vad de vet om summan av mänskligheten egentligen. Ni som lyssnar på det här programmet, ni får gärna ställa frågor och då gör ni det via sms 72250, skriv Petri, gör ett mellanslag. Axwell med Center of the Universe i morgonpasset i Petri. Vi ska fortsätta snacka Google efter Petri Nyheter, för nu är det dags för mig att släppa in Karo. Hallå Karo. Hallå. Ja, det är bara att ta över. Ja, nu om valet i Norge. Norrmännen vaknar upp i ett blått land idag. Och som att det är fler som laddar ner e-böcker än som laddar ner porr. Men vi börjar med ett misstänkt mordförsök i Malmö. Igår kväll blev en kille i Malmö skjuten med 5 skott och han har livshotande skador. Det här hände på en gård till ett hus med lägenheter i Malmö. Många såg det som hände och polisen rubricerar händelsen som mordförsök. Norge får en borgerlig regering och alltså en ny statsminister. Høyres Erna Solberg blir den andra kvinnliga statsministern i Norge. Hon ska förhandla med de 3 andra borgerliga partierna om en ny regering. Blå och vit konfetti regnade över Høyres valvaka med 1000 personer i publiken. Stämningen var elektrisk och jublet visste inga gränser när partiledaren och nästa statsministern Erna Solberg klev upp på scenen. Och idag har alltså valgarna gett Høyre vårt bästa stortingsvalgsresultat på 28 år. Høyre har gjort sitt bästa stortingsval på 28 år, sa Erna Solberg. Snart startar hårda förhandlingar med de 3 övriga borgerliga partierna. Sannolikt kommer högerpopulistiska Fremskrittspartiet att få sitta i regering. Partiets ledare Siv Jensen utmärkte sig bland partiledarna i en rockig klänning med stora tryckta läppstift på. Det är en väldigt fantastisk dag för Fremskrittspartiet och vi ska för första gången sätta oss ner och förhandla en regeringsplattform. Det är väldigt spännande. För första gången kom Miljöpartiet de gröna in i Stortinget och får in en kandidat. Beatrice Jansson, Oslo. Böcker snarare än porr är det som laddas ner olagligt på nätet. Där visar ny forskning från Lunds universitet. Marcinde Kaminski, rättssociolog, har samarbetat med The Pirate Bay i undersökningen. Det finns någon bild av att på internet finns det mycket porr och då borde mycket porr laddas ner. Men våra siffror visar att det är fler som har angett att de laddar ner e-böcker än porr. Det var 75 000 som svarade på enkäten och av svaren så kan man också dra slutsatsen att den typiska nedladdaren är en kille i 20-årsåldern som inte själv laddar upp något.
Utrikes. Man ska ta det hela med en nypa salt, men det kan ändå vara ett genombrott. Ja, det sa president Barack Obama igår om Rysslands förslag om att Syriens kemvapen ska lämnas till internationella övervakare och sen förstöras. This could potentially be a significant breakthrough, but we have to be skeptical because this is not how we've seen them operate over the last couple of years. Och Syrien är också positivt till förslaget. Den amerikanska senaten har skjutit upp sin omröstning om attacken mot Syrien. Eleverna är tillbaka på Lundsberg, men de kan inte längre plugga mandarin där. För institutet vid Karlstads universitet som undervisar i det bryter med skolan. Där bestämdes efter en sommarskola för Lundsbergs elever i Kina, men det ska också ha påverkats av det som har hänt på skolan den här terminen, enligt Nya Värmlandstidningen. Och så sport och tennis. För Rafael Nadal vann nattens final i US Open mot världsettan Novak Djokovic med 3-1 i set. Det var spanjorens andra seger i US Open, hans 13:e i en Grand Slam. Men det här var förmodligen den mest känslosamma i min karriär. Jag visste att jag behövde vara närmast perfekt för att vinna, sa spanjoren efter matchen. Det berättade Radiosportens Linnen Sen och jag heter Caroline Lagergren. Det här är P3. Sveriges Radio. Vi älskar ny musik.